och välkommen till ett nytt avsnitt av Skidskyttestudion. Denna gång på plats i Östersund där säsongstarten av världscupen var för en dryg månad sedan. Världscupen fortsätter nu till italienska Antols där vi kommer få se lite nya ansikten göra premiär på världscupen. Den ordinarie truppen som brukar köra världscupen befinner sig just nu i Martell där de har uppladdningsläger inför OS. Men ett namn som vi känner igen är Mona Brorsson och hon är en av dem som har valt att köra i Antols. Och jag hade möjligheten att prata lite med henne. Hej Mona, hur är läget? Jo men det är bara bra. Jag befinner mig i Antols nu och idag har vi strålande sol så det är liksom ett ypperligt tillfälle att samla lite extra soltimmar och energi. Du väljer att ställa upp på tävlingarna i Antols till skillnad från många av de andra OS-åkarna. Hur tänkte du där? Nej men det handlar egentligen om att säkra en plats i topp 15 i den totala världscupen. För att ligger man topp 15 så är man garanterad en startplats i massstarten på OS. Och så som alla vet vid den här tidpunkten så är det ett otroligt starkt damlag som åker till OS och det är inte någon, jag har liksom inte någon garanterad startplats i de andra disciplinerna. Så genom att ligga då topp 15 så är man egentligen garanterad åtminstone en start. Sen, vad har du själv för målsättning för den här helgen? Egentligen då, det är ju viktigt för mig att ta poäng. Så dels så finns det liksom ganska konkreta resultatmål som vore bra om man lyckas uppnå, men på ett sätt så känner jag också att det prestationsmässiga ändå är det viktiga liksom, och jag hoppas att jag kan fortsätta egentligen bara hålla en stabil nivå som jag gjort hela den här vintern egentligen hittills, så fortsätta plocka poäng, vara stabil i tävlingarna. Ja, det är väl liksom det grundläggande målet, men samtidigt så ska man också veta, kan man vara som jag har varit, liksom, fortsätta liksom, de här topp 15 placeringarna, då kommer mina poäng räcka till. Så det är liksom mål nummer ett då. Tack så jättemycket Mona. Vi håller tummarna för att det ska gå bra i helgen. Som sagt så är det ju några atleter som gör sin säsongspremiär i världscupen den här helgen. Och två som är riktigt taggade är Simon Hallström och Gabriel Stegmeier som jag har haft möjligheten att träffa. Ja, men det är ju kul att vara tillbaka ute internationellt och tävla. Så det är väl, det känns ja, mest bara gött att vara med ute i svängen igen. Så förhoppningsvis så kan man vara med och kriga om lite poängar på torsdagen. Det är väl målsättningen. Härligt. Hur är formen nu inför den första världscupen? Starten för den här säsongen? Ja, vi får se lite. Det brukar visa sig rätt snabbt efter ett halvt varv eller så där. Men nej då, jag tror väl att det ska vara på uppåtgående. Så förhoppningsvis så är den bra. Du har ju kört världscup tidigare. Vet du hur många världscuper du har kört? Kan det vara runt 17 stycken starter kanske jag har. Och vad är din bästa placering? Jag tror det är från i fjol. Jag tror jag har varit 54 eller något sånt där. Så. Jag har kört ett 10-tal världscuper. Och lite utspritt på ganska många år. För jag gjorde mitt första lopp i världscupen 2014. Så det har kanske bara varit något enstaka lopp per säsong egentligen. Mm. Vad är din bästa placering? Min bästa placering var faktiskt från världscupdebuten 2014 tror jag. Och det var runt 50:e plats. Jag vet inte vad det står. Nu tror jag att det är topp 50 i listorna för några som har blivit strykna för doping som dess. Då. Så undrar om det är 48, 49 någonting. Inför en tävling så här, hur jobbar du för att komma i form? Ja, men det är lite olika beroende på under säsongen hur mycket tid man har att spela med. Annars är det kanske lite hårdare träning så kanske man släpper upp lite inför för ett lopp. Och sen, jag tycker jag är ganska brukar ha mycket fokus på att kunna ha fräscha muskler, att det är viktigt. Och då, man vill gärna köra hårt inför ett lopp, men man vill samtidigt kunna ha fräscha muskler som man inte liksom går på för hårt dagarna in på. Men även håller träningsvolym och träningsintensitet uppe. Men så är det mycket kanske det mentala, att man gör ett bra förberedelser
mentalt också. Verkligen kul att få se lite nygamla ansikten i världscupen i helgen. Och vi håller tummarna för att det ska gå riktigt bra. Någon som garanterat kommer att följa sändningen i helgen är Johannes Lukas. Och vi ska höra vad han har för spaningar inför helgen. Hej Johannes, hur är läget med dig? Ja, men det är bra. Vi är här på planningsläger i Martell. Så allt är bra och vi tränar på. Tävlingar i Antols i helgen. Vad har vi att se fram emot? Ja, men Antols brukar vara jättefina tävlingar. Det brukar vara väldigt fint väder, sol, tuffa banor men fina förhållanden. Och ja, jättespännande tävlingar. Vad ser du som veckans spotlight? Ja, men då ska jag ändå säga att det är ja, sista tävlingen innan OS. Många är säkert extra taggat och då ska jag gissa till Mona Brors som är väldigt taggad eftersom hon kan, ja, hon kämpar för en topp 15 plats i totalen. Så det innebär en direkt kvalifikation för en olympisk massstart. Så det är min spotlight. Det låter ju jättespännande. Men en topp 15 placering, vad innebär det? Kan vi ha, hur många svenskar kan vi ha på start i massstarten i så fall? Det kan vi ha egentligen 4 stycken eller 5 om alla har vunnit en individuell medalj. Så det känns väldigt bra om vi har Mona också kvalificerat. Då har vi redan 3 tjejer kvalificerade i topp 15. Så det är en väldigt bra utgångsläge innan vi reser till OS. Ja, det låter ju jättespännande. Och veckans utmaning då? Ja, det som man vet i Anton så ligger lite på höjd. Så då är vi runt 1600 meter. Det är lite hög höjd där uppe. Tuffa banor. Man brukar se ganska stor skillnad i åktiden. Så jag skulle säga att den höghöjden är utmaningen. Okej, ja, det låter superspännande. Vi håller alla tummar för en spännande tävling och att ni får en fortsatt stort lycka till på ert förläger inför OS. Tack så mycket. Trots en laguppställning utan våra största stjärnor så ser det ut som att det kommer att bli väldigt spännande tävlingar. Vi håller tummarna för svenska framgångar. Tack för att ni har tittat. Hej då!